Ja, då säger vi god middag. Varmt välkomna till 19.34 restaurang och konferens. Denna soliga, härliga fredag som har tagit oss en bit in i februari här nu. Och det har blivit dags för en av höjdarna i grundserien för Villa Lidköping. Det är nämligen så att serieledande Villa ska ta emot serietrean AIK. Vi ska höra lite med Villas tränare Johan Sixtensson om tankar inför kvällen. Så vi ger väl Johan en applåd på vägen fram, tycker jag. Med den svaga applåden, Johan, känns som den mest gnagare här på plats faktiskt. Ja, hyser vi ut dem fort. Jaha, Johan. Då är vi framme vid match nummer 2 den här veckan. Det är tajt matchande nu för er. Mm. Det är intensivt. Det var väl 2 matcher i grunden egentligen, och sen så vart det flyttat när Broberg-matchen hamnade på söndagen här, så att det är intensivt, men det är, vi tränar ju hårt för att spela, eller spelarna tränar hårt för att spela matcher. Edsbyn förra onsdagen, Vänersborg lördags, och så hade vi match hemma mot Bayern i tisdags då, en match som vi till slut kunde vinna, men det var en årsmål. Ja, definitivt. Det var dramatiskt. Du var riktigt trött efteråt. Jag kommer ihåg. Ja, jag hade svårt att ens skapa energi för att ta mig härifrån. Ja, nej, men det blev en hård match. Och det hade vi väntat oss i och för sig. Sen vart det väl onödigt dramatiskt, tycker jag ändå. Liksom men som sagt, Bayern var riktigt bra med. Ikväll är det AIK på schemat och sen på söndag är det Broberg. Och hur laddar man upp när det blir så här tätt med matcher? Ja, det är lite kluvet det, för att det, på ett sätt så måste man ju liksom någonstans sluta in hela veckan i det mentala, framförallt att in i en bubbla lite grann, samtidigt som man ska ta en dag i sänder och en match i sänder framförallt. Nu är det AIK som gäller ikväll. Det var Bayern senast liksom, så vi kan släppa den där på tisdagskvällen och så börja fokusera på AIK. Och sen när vi gjort den ikväll så är det träning i morgon förmiddag och så fullt fokus på Broberg. Och det här coronapandemin som har drabbat även Villa, hur har den satt sina spår? Jag tycker väl nu att vi börjar så sakteliga hämta oss. Det märks på de spelarna som låg lite däckade det ett tag, att det satte sig rätt så hårt i dem. Men de är på väg uppåt sakta men säkert, så att det känns bra ändå. På övriga spelare så det var ju kanske skönt på ett sätt att vara lite ledig några dagar, men det blev lite för lång tid som gjorde att vi gick ner oss lite grann också. Men som sagt, vi känner att vi är på väg upp igen. Hur är läget i laget just nu då? Just nu så är det helt lugnt faktiskt. Vi har inga, vad jag vet just nu, så att det är inga mer smittor, ingen som är i karantän, utan Anton Johansson var ju den som var senast i karantän och kom tillbaka och gjorde första träningen här i onsdags. Alla fullt friska då? Felix Persson fortsatt på skadelistan? Ja, jättetråkigt naturligtvis. Vi trodde, både vi och han själv framförallt, att söndag här nu mot Broberg, då skulle det bli hans comeback. Det känns så, för han har kunnat träna på ordentligt och sådär. Men har haft lite ont på ett visst ställe, och då ville läkarna säkerställa och kolla lite med ett ultraljud. Och såg där att muskelfästet fortfarande var lite för svagt helt enkelt. Det var en ficka där som inte hade läkt, och då ville de inte släppa på honom än. Så att 2-3 veckor sedan nytt ultraljud, så får vi hoppas då att det ska ha läkt. Men det är synd om Felix. Det är när man led med honom igår. Det gjorde ont i honom, det syntes. Ja, och så står AIK på andra sidan planen ikväll då. Hur ska vi ta oss an AIK? Ja, nej, alltså i det stora hela så tänker väl vi ungefär som vi brukar göra inför våra hemmamatcher liksom, så sett. Sen är det klart att de likt oss, som många spelare offensivt framförallt, som är riktigt vassa, och det blir en speciell typ av match, så är det. Det är två lag som är bra på att utnyttja motståndaren, små misstag liksom, och vi pratar inga stora grejer, utan det är otroligt små marginaler, och då smäller det direkt. Så att det märkte vi senast när vi var på Gubbängen och spelade där, att det var ett tempo som var mycket högre än de andra matcherna. Så att vi får se. AIK kanske spelar lite annorlunda nu mot vad de gjorde där uppe. Det får vi se ikväll. Ja, AIK har gjort ett tränarskifte ganska nyligen då. In med Samäte som ersatte då Magnus Muren. Magnus, som du och jag har kamperat med här i Villa. Vad tror du effekten blir för AIKs del av det skiftet i spelet?
Nej, jag vet inte, det är nog lite för tidigt att säga egentligen. Det är klart att det är speciellt att byta tränare när man ligger två i serien. Och Magnus har gjort ett jättebra jobb där. Så jag, lite speciellt får man att säga att det är. Men jag tror inte vi ser någon, kanske någon effekt riktigt av den. Och jag vet inte om jag tänker ändra så mycket heller egentligen. Liksom det, som sagt, de har ju bra spel innan. Så att sen har han säkert sina små idéer som han vill in och trycka på. Men någon jättestor förändring tror jag inte det kommer bli. Vad skulle du säga är de viktigaste nycklarna inför kvällens match som gör att Villa är vinnare efter 90 plus tillägg här i Sparbank Lidköping Arena? Ett ruggigt bra försvarsspel i en stor enhet som vi är bra på att göra när det kommer till den här typen av matcher. Det är en viktig del, ja, i stort tålamod med bollen naturligtvis, men samtidigt den där balansgången att våga slå till så fort vi får chansen. Liksom, och framförallt spelar med ett stort mod. Tycker jag. Jag vill se att spelarna liksom verkligen vill ut och vinna den här matchen på sina villkor hela tiden. Så då tror jag vi når långt. Och vad skulle du säga är som gör att AIK står som vinnare i så fall då? Vad är det som har fallerat då och hur har de tagit sig an matchen? Nej, men de kan ju med en jättematch och få till en bra träff, så är det ju. Och vi kan tycka att vi har gjort det bra och det kanske inte räcker. Så kan det ju vara. Som sagt, det finns ju spelare i det laget som är bra till att avgöra matcher själva också. Va? Vad det skulle vara, det är ja, individuella prestationer skulle jag tro. Kan vara det som är det. De är som sagt oerhört starka på vissa pjäser. Så att det gäller att vara vaksam för oss matchen igenom. Avslutningsvis, det är ju en fight om de två första platserna i serien, det kan vi ju inte komma ifrån. Hur viktigt är det att ta en av topplaceringarna? Ja, men för det första är det ju en prestige att få vinna serien liksom, och ha det med sig i ryggen in i ett slutspel. Och sen fördelen av att du kan få välja sida och kanske göra det i någon situationstecken lite enklare för dig i en eventuell semifinal. Sen är det klart att nu i och med att det är som det är med pandemin, då har du inte det publik. Grejen med det är att få tre hemmamatcher eller fördel av hemmamatchen liksom. Så att den faller ju av lite grann, så är det ju. Sen är det ju skönt att slippa åka och kunna minimera resorna så mycket som möjligt, om ett annat för klubbens skull. Så att, men framförallt prestigen i att vinna är ju den. Jag menar, vi håller ju på med det för att vinna. Sen i sista änden så handlar det om att vinna finalen. Det är ju liksom det som är den stora grejen, va. De som inte vinner serien brukar alltid skydda sig med att det är sista matchen det gäller. Liksom. Så att, men vi tycker nog att serien är viktig också. Så prestige, ekonomi och egentligen en enkelhet i att inte behöva ligga ute på vägarna och förbereda sig för att gå så långt som möjligt. Ja, så kan man sammanfatta det. Johan, det ska bli superkul och häftigt med den här drabbningen ikväll till att börja med. Och även matchen då på söndag mot Broberg när de kommer på besök här. Stort lycka till i kvällens match. Tack så mycket. Säger vi till Johan. Johan får med sig en applåd på vägen härifrån. Då får vi se om det har kommit några till. Någon som har blivit villater under den här intervjun då. Vi ska också säga att det faktiskt är fyra stycken matcher som spelas här i Sparbanken Lidköping Arena denna helgen. Den har jag tänkt på. Det är nämligen så att imorgon så tar Villa Lidköpings damer emot Västerås SK i en seriefinal. Även där då. Och på söndag så kommer Mölndal på besök för damernas sida också då. Så fyra stycken hemmamatcher här i Sparbank Lidköping Arena denna helg. Ni följer det givetvis om ni vill här på plats med att boka en plats i vår restaurang eller på Lårsplan eller på våran tredje våning. Och det går även att boka lördagens match då mellan Villa Västerås för damerna. Vi ser fram emot en riktigt härlig bandyhelg och ni följer oss som vanligt på vbk.se. Vill ni titta på matcherna? Ja, då gör ni det på sportbladetplay.se. Varmt välkomna!